Hej och välkommen till mig. Nu tänkte jag testa en nygårda på Romfat. Man kan köpa två såna här ibland för 22 kronor på vissa mataffärer. Den här har nyligen kommit ut. Så här ser kapsulen ut. Jag är lite trött för jag somnade ganska sent i går kväll och det är lördag idag, så att ja. Så om jag låter lite tystare, lite mindre. Ja, men ni förstår säkert vad jag menar. Så vet ni varför. Luktar vi på den här då? Se om man känner något. Här luktar ungefär som att öppna typ en Aladdin-ask med den här romchokladen. Ungefär. Ta väl och smakar på den här då. Den här var väldigt god. Lite söt. Smakmässigt så liksom. Den här är lagrad i 6 månader. För att det ska bli mer smakmässigt och lite annat så liksom. Jag tror att ungefär att en sån här, skulle man köpa den på affären, så tror jag en sån här flaska kostar kanske 12-15 kronor. Jag tycker att det här är bättre. Även om det är dyrare så tycker jag att det är godare än att dricka i petflaska. Just julmust. Alltså jag kan dricka i petflaska också, men det är att det här är mer smak än vad det är på fettflaska. Visst, det smakar julmust på fettflaska, det vet ni också om att det gör. Men det här är liksom mer, ännu mer smak så liksom. Men gå gärna och köp den här på Coop eller Ica eller någonting. Innan de tar slut, för de här brukar bara finnas under en kortare period fram till jul. Så vill ni hinna med och testa de här, så köp dem nu, är mitt tips. För runt jul så brukar de oftast vara slut. Just att det är så många som tycker om de här. Och sen så är det väl helt okej pris ibland. 2 för 22 kan jag tycka ändå okej. Om man jämför med en Coca-Cola-burk som kanske kostar 10 spänn. Så att ja, 2 kronor är lite dyrare, men ja. Det är också lite finare, så att ja. Hoppas att ni tyckte om den här videon. Ha det bra allihopa. Hej då.